ska bli snart 5 år. Hej Noah, vad vill du bli när du blir stor? Jag vill bli hemlig polis. Ja, vad spännande. Vad gör man då som hemlig polis? Man fångar tjuvar, man åker polisbilar, man har handklor, pistoler, kastar dem i fängelse och går på polisstation. Och då har jag hemlig polis och de upptäcker, så går de in i ett hotell, lägenhet eller hus.